Sitter här med Exist från Fnatic. Semifinalmotståndet är klart. Ni kommer möta Na'Vi. Kan ni slå dem på tre kartor? Ja, det tror jag. Jag slog dem igår. Förrgår så det går bra. Hur känns det inför matchen? Är du laddad? Är du nervös? Klart man är lite nervös, men ja, jag tror vi kan ta dem sen. Vi får se vad som händer, men jag tror det går bra. Då får jag önska lycka till. Tackar.